Ers kungliga höghet, ers excellens, veteraner, mina damer och herrar. Det är med stor och sann stolthet jag står här idag som ordförande för Sveriges veteranförbund för att vara med om denna historiska kväll tillsammans med er. Och precis som KG sa och Ann Linde också, vi har Dag Hammarskjöld att tacka för mycket. Ser omkring, även om inte vädret stör oss riktigt bi idag, så skulle jag påstå att detta är veteranernas park. Stockholms veteranpark från och med idag. Från och med nu så kan vi gå hit. Här kan vi minnas. Det är vår plats, vår lunga i storstan. Under hela mitt liv har jag hört berättelser om Dag Hammarskjöld. Inte minst under min tid som ÖB och som försvarsattaché i USA. Ofta när man representerar Sverige utomlands så kommer Hammarskjölds stora insats och hans betydelse som fredsmäklare på tal. Jag var bara 7 år, det kan man knappt tro, när FN-planet störtade. Och jag påstår, jag minns det likväl än idag. Sverige har under 60 års tid deltagit med i runda svängar 70 000 män och kvinnor i 120 fredsbevarande insatser i 60 länder. Vi har alla våra egna berättelser från internationella insatser. Och ofta består skillnaden i det lilla, en liten pusselbit i det stora strategiska pusslet. Som att vakta en grusväg bland bergen, att se barnen tryggt komma till skolan. Men alla bär vi våra egna berättelser. Grunden för vårt förbund är att se det behov som finns hos svenska veteraner och få samhället att dra nytta av veteranernas ovärderliga erfarenheter efter avslutade insatser. Sveriges veteranförbund vill påverka samhället och verka för ett ständigt utvecklat omhändertagande av Sveriges veteraner. En grupp som Sverige kan och ska vara oerhört stolta för. Och det är viktigt att sprida kunskap om utlandsveteranerna och se dem som en resurs i samhället, för det är precis vad de är. Vi i Sveriges veteranförbund är med hela vägen, före, under och efter internationell insats. Och från nästa år så kommer vi i Sverige att få en nationell veteranstrategi signerad regering och riksdag. Och det är oavsett färg, vill jag betona, i dessa tider. På politiken alltså. Detta är ett stort och avgörande steg. Och ni alla veteraner som är här idag, sträck på er. Var stolt. Ni valde att göra en insats, en riskfylld insats, för att uppnå ett högre mål och hjälpa någon annan. Att helt enkelt, som Hammarskjöld sa, göra världen bättre och till en säkrare plats. Ni har gjort ert yttersta för Sverige och för andra människors trygghet. Ni veteraner har sänts ut till Kongos heta djungler, till karga öknar i Mellanöstern, eller massor av sand i Afghanistan, eller Mali, eller för den skull, några av oss var på Balkan. Och dess höga berg. Vi har medverkat i fred och trygghet. Cypern, Libanon, Adenvikens vatten och på koreanska halvön. Vissa av våra vänner kom inte levande tillbaka. Andra kom hem med skador, både fysiska och psykiska. Och idag hedrar vi minnet av dem vi har förlorat. Dag Hammarskjöld är en av dem som, precis som det står på stenen, gav allt och fick betala det yttersta priset. Vi minns våra kamrater idag, men också alla dagar. Vi minns er, vi saknar er. Ni finns kvar hos oss. Tack. Livet är inte de
dagar man levt. Livet är de dagar man minns. De dagar man har. Och de dagar vi upplevde i belgiska Kongo, det tror jag att vi alla kan känna en stolthet inför. Idag och dagarna i Kongo är just sådana dagar som för alltid och med tacksamhet vi kan minnas. Aldrig tidigare har ett svenskt FN-förband tjänstgjort så långt från hemlandet som vi gjorde. Aldrig tidigare har ett svenskt flygförband utfört en så lång flygning som de förband som vi hade nere i Kongo. Långt över 1000 mils flygning. Aldrig tidigare har en svensk granatkastarpluton i verkligheten gjort en så stor insats som den truppförvaltaren Alvik från I-14 genomförde. Den målsättning som översten från taktiska centrumet talade om här uppe, att kunna ha 2 bataljoner ute samtidigt, skulle kosta 2 brigader. Det uppfyllde vi 1961 när vi hade 2 bataljoner i Kongo. Målsättningen är redan uppfylld av oss, men låt dem ha den målsättningen i framtiden. Det bådar ju gott. Vi har idag också anledning att tänka tillbaka på de kamrater som stupade i Kongo, som skadades i Kongo och som på olika sätt kom hem med kanske, ja, även psykiska skador. Vi genomgick aldrig någon debriefing av pedagoger från något universitet eller högskola. Men vi har klarat oss relativt bra ändå. Jag tycker att vi ska minnas våra stupade kamrater genom att vi tackar med styrelsen för en utomordentligt fin kväll här i Strängnäs som var vår utbildningsplats. Och alla vi minns svältenlägret med kaptenen Mans nätstridsutbildning här uppe som man har kunnat få använda även i civila sammanhang för många. Vi som är gamla Kongo-öster glömmer aldrig svältenlägret. Vi hyllar vår 40-årsjubileum och våra kamrater med en skål. Tack FN-kamrater! Tack ska ni ha!